Skriv in relationerna vid behov. Jättejobbigt med fel tider. Ja. Ja. Nej, men det är mycket bättre att ha det så att vi själva kan sätta in det. Eftersom ofta tiderna inte stämmer och ibland blir det för skiltet. Och så har vi ju sagt innan. Ja. Men vi är lite nya läkare, så jag tar det på nästa läkarmöte. Vi har läkarmöte snart. Barnavdelning 43 på Centralsjukhuset i Kristianstad är en allvårdsavdelning för barn mellan 0 till 18 år. Det innebär att vi har rätt så stora krav på att vara mångkunniga och vi möter ju familjerna hela tiden, inte bara patienterna som är barn. 2008 när vi startade vårt förbättringsarbete hade vi fått rätt så dåliga resultat i en patientenkät. Arbetsmiljön upplevdes som stressig och vi kände att vi måste göra någonting åt det. Vi valde att starta enkelt. Vi skulle inte krångla till, utan detta var något som skulle sätta sig fort, tyckte vi. Och skulle vara lätt att jobba med. För att det är så himla viktigt att det är medarbetaren själv som jobbar nära patienterna som ska hitta problemen. Och det är de som har de bästa lösningarna. Jag tycker att vi blir färdiga snabbare än vår rondarbete nu. Och så tycker jag att prioriteringen på tavlan fungerar jättebra nu. Så går vi runt till patienterna i rätt ordning och kan visa provsvar och visa röntgenbilder direkt på datorn. Och det fungerar också jättebra. Innan var det som så att man kunde få ronda med 3 olika barnsköterskor och sjuksköterskor. Men nu rondar vi bara med 1 team och det är bara fördelar med det. Alla är ju dessutom mycket pålästa när de kommer till ronderna nu, vilket de inte var tidigare. Och det är också en stor fördel. Jag känner mig mycket mer delaktig i vården idag, speciellt på ronderna och en del i teamet. Jag har lättare för att göra min röst hörd och man lyssnar på mina åsikter. Ja, sen har vi ju haft den här stora städningen och det har också gjort att allt blivit mycket lättare att hitta. Och sen vi märkte hyllorna så behöver vi inte leta i pärmar, för de har vi också rensat bort. Förbättringsarbetet på vår barnavdelning med den här genomgripande förändringen av vårt arbetssätt har inte skett i ett enda stort steg utan i många, många små. Det har varit grundat på medarbetarnas egna förslag och idéer, men en stöttande och tillåtande ledning har varit en fullständig förutsättning för att det här ska kunna ske överhuvudtaget. Förslagen har dessutom fått en egentligen ganska omedelbar återkoppling, vilket jag tror också har varit en förutsättning för att man ska orka fortsätta ställa förslag. Det har också gett en väldigt stor delaktighet. I det här utvecklingsarbetet har alla personalkategorier varit delaktiga, inklusive läkarna, och det har varit oerhört viktigt. Jag ser nu medarbetare som tar ansvar för att utvecklingen drivs framåt och ser det som en naturlig del i sitt dagliga arbete. Vi har kört detta sedan 2008 nu och det verkar som det har satt sig. Man tycker att det är ett sätt som fungerar, man känner sig delaktig. Man tar ett mycket större ansvar för sin egen arbetsplats och för dessa utveckling. Och som chef är det jätteroligt att jobba med detta. Jag behöver bara vara den som stöttar. Jag är inte den som ger besluten.